Hej, välkomna till ett nytt avsnitt i Johans Pokémon Go. Jag är inne i Gamla stan. Jag vill bara, första Pokémon jag plockar upp är en Slowpoke i 600, eller 966. Det är den högsta Slowpoken jag har någonsin mött. Den förra var i 957. Så den ska helt klart försöka fånga. Okej. Okay. Sen om vi kan få dig. Jag vill försöka få tunnelbanan här, men det... Yes! Nice. Kolla vad du har för attacker. Really strong. Ja, det känns nice. Den ska definitivt utveckla. Underbart. Har vi mer här? Har vi ett stopp där vi har en... Kan vi nå... Silen här, får vi se. Inte lika hög. Ja, nu går jag runt här i Gamla stan. Fånga Pokémon, se om det händer någonting roligt. Väldigt nöjd för Slowpoken. Så följ med nu i Johans Pokémon Go. Just nu är det bara Voltorb och Magnemite. Mycket Voltorb och Magnemite. Riktigt tråkigt. Psyduck. Sparrow. Duel. Elva. Det är de här vantarna. Tack. Den här gillar jag, det vet ni. Execute. Och du smiter. Får inte smita. Kom igen. Så här, nu måste jag få den. Se, jag är på väg till trailer här, rakt fram. Okej. Okay. Det här är lite roligt, kom igen. Nu provar vi snurra åt andra hållet här, ska vi se. Vill den inte? Hä? En märk. Så jag har den. Du är pretty decent. Du vet vad som händer. Hej då. En liten ponnytta. Se om du är något starkt då. 974 bara. Oh. Robin Grimer. Underbart. Underbart, underbart. Ska det vara så himla låg för 361.
Ja, jag får i alla fall det. Det är alltid nice. Hur var du då? 133 grimer kan du nu, så det... Jobbar med uppåt. Till på nytta. Sen du nå starkare. 626. Hög star you. Let me in. Kul. Underbart. Enjoy. Pidgey. Mina ägg kommer att kläcka snart, så jag drar igång ett lackägg. Man är ändå inne i stan, så kan vi utnyttja det, fånga Pokémon, kläcka med äggen, få ut mera XP. Gå ner här till tre lörn här och se vad vi kan hitta. Ja. En liten Omanite, den är ganska rare. Och tunnelbanan låter. Åh, vi fick den. Det är nice. Säker du då? Vi får improvement, vi vill inte ha dig. Tyvärr. Där kom mina ägg. Då kör vi dem då. Nice. En horsey. Det vill vi inte ha. Polywag vill vi inte heller ha. Nästa. Källor, nej. Kom igen. Och där fick vi ingen vi ville ha. Sista nu. Bom. Ja, det är 5000 XP i alla fall. Nu kommer jag något bra på sista nu. Och nej. Nej. Hä? Se om jag ska ta pokestoppen här då. Ja, där är vi på. Fick vi ett till 5 km ägg, vill vi inte ha, du för långt ifrån. Fångar vi dig då? Av en 10. Det är starkt. Har vi den? Det är inte högt. Jag vill ha en 1000. 671 om du har bra IV, men om du smiter så får du inte göra. Får inte smita. 1, 2. Tack. Ska vi se. Okej. Bra stats. Underbart. Bara 5 km ägg, jag vill ha 10 km ägg. Kom igen. När det inte dyker upp någon Pokémon och man har lackägg på, då bara köra en Evolve, köra någon Caterpillar, Rattatale, Weedle eller Pidgey, ni vet. Bara köra dem, underhålla sig, för ut max av lackägget. Så länge det inte vibrerar. Nu vibrerar det, så nu efter den revolven så måste jag kolla.
van Zydeck. En ja, hyfsat hög. Vi närmar oss 600 000 XP. Ungefär 30 000 kvar. Det kan ske idag. 30 000 XP får se. Men jag kan nå 600-strecket. Då har vi en till. De här spånar. De här spånar allt för ofta här. Det är... Så attackera inte mig när jag ska fånga er. Så där, det kommer... Nej! Nu har jag sett 2 bollar på den här liksom. 3 bollar. Det kan bli väldigt frustrerande. Och sen är den bara 59 hög, så garanterat nu att jag kommer få den. Magnemite Voltorb, försvinn från Gamla stan, tack. 2 kilometer ägg. Hoppas på en Bulbasaur, Charmander eller en Squirtle. Magneton. Får ni great. Det är garanterat att jag får den, så jag stänger av videon här. Den som inte trodde mig, så fick jag den och hej då. Och en till Pidgey. Vi gör den. Vem är det? Kan ni se vilken det är? Har ni gissat rätt? Så har ni gissat på Magnemite. Sex minuter kvar på ägget. Så är det bråttom. Fortsätter revolva för att det inte kommer fram någon Pokémon än. Ja. Vi får ta avsluta videon här. Den har blivit väldigt lång nu, över 12 minuter är det nu. Jag gör som vanligt, jag börjar filma om jag hittar någonting rare och så här. Det rareste vi hittade idag tycker jag var min slowpoke på 966. Och den ska jag nu utveckla när jag kommer hem och gör en video på den. Jag tror den kommer bli kan bli 2200 om vi har riktigt tur. Hoppas på Water Gun och Psychic på den. Så hoppas vi verkligen på. Men det var allting för det här avsnittet. Hoppas ni hör mig här. Så likea gärna, prenumerera gärna och tryck på videon som är här nere. Det var allt för Johans Pokémon Go, så ses vi nästa. Det här var Gamla stan. Tja!